god morgon, jag vet inte riktigt vilken dag det är. Men, åh gud, jag trodde det var en människa som stirrade på mig, men det var bara en brevlåda. Nej, idag är det, jag vet inte riktigt vilken vlogg det är, men jag kan skriva det här. Och så är det, god morgon, eller jag vet inte riktigt om det är god, för att det borde faktiskt för att det var olagligt att gå upp 04:30 bara för att jobba för liksom, hör ni? 04:30 ska jag gå upp både dag och imorgon, men det som är positivt idag är att det går bussar och spårvagnar eftersom att det är vardag. Men imorgon är det helg. Då får jag komma överens med Hanna över att hon måste hämta mig någonstans för att hon har ju bil. Och jag har inte. Så vi vill lära märka sedan. Så denna dag kommer bestå av att jobba. Och sen när vi kommer hem är det tacos. Och då jävlar ska vi äta, vara feta och vara lyckliga. Annars vet inte riktigt vad som händer. Vi ska åka till jobbet. Vi ska jobba, vi ska öppna och vi ska äta waste fika som bara den. Då finns inte waste fika, så se till att det blir waste. Jag bara, oj, jag råkar bara peta på mig muffinsen. Nu måste jag äta upp den för onödigt att kasta. Vi lär dem märka och se vad som händer. Jag skulle i alla fall bara säga att jag är på väg, jag ska jobba och det är stendött. Och jag går lite tidigare än jag brukar för att jag blir så här. På morgonen så kan ju spårvagnarna åka ännu mer som de vill. Eftersom att ingen kanske typ lappar på flera hållplatser så behöver de ju inte stanna. Och då behöver de inte åka lika länge, så därför kör vi på nu här och går lite tidigare. Så ifall den är typ 5 minuter tidig så kommer vi hinna ändå. Även så kommer hinna den efter, men jag känner att jag vill vara på jobbet 20 minuter innan. Det låter som en väldigt så här bra riktlinje. Det är så jobbigt, jag litar inte ens på mig själv. För att alltså, tänk om man somnar till på spåret och typ inte kommer till jobbet. För alltså, jag har aldrig somnat till på väg. Men jag vet att det är flertal gånger när jag åkt hem från jobbet. Då har jag bara... och kanske sovit. Alltså inte länge, men jag kanske sovit typ max 5 minuter. Men ändå blir det lite så här. Fast det värsta var nog en gång. Det hade haft prao i... blir det 9:an. Så råkade jag somna till och vaknade inte förrän en kvart senare. Alltså jag sov allvarligt en hel kvart på bussen. Vad är det värsta var som och sen vaknade man upp och bara, och där jag lever jag ens. Och bara, hade åkt enda väg till bussens sluthållplats och tvungen att byta där. Och det tog typ en timme extra att komma hem och man bara, kul! Här kör någon jävla städmaskin. Så man bara, jaha. Kolla, här är det nya buss. Så man vill åka till, hem till henne så kommer den alldeles sagt, där ja. Så vill ni åka hem till Brolin så är det bara 4:57. Så nu väntar vi på vår buss här som ska komma en minut. Och ja, sen ska jag äta wastefika, leva livet och bara köra. Gud, det regnar ju ännu mer här än vad det gjorde i stan. Men ja. Jag har ingen paraply och jag får överleva. Och jag verkar inte se någon bil tyvärr. Jo, det står en silverbil. Det är Annas bil. Eller är det chefens bil? Nej, chefen brukar inte komma så här tidigt. Tror jag fall inte. Men det lyser ju på restaurangen så jag antar att hon har kommit. För att det är en bil som jag tror är Annas. Eftersom jag åkte Annas bil ett antal gånger. Och ett antal gånger, typ 2 eller 3, men ändå. Och restaurangen lyser. Och jag tror inte någon skulle våga lämna restaurangen lysande. För då skulle ju verkligen chefen komma och halshugga av varenda en. För elräkningen hade ju blivit större än jag vet inte vad. Men nu ska jag i alla fall jobba. Hitta lite wastefika. Så sen att vi gör så här. Vi hörs sen. Antagligen på min rast när vi har slutat. Vi lär märka och se. Men så länge från här så bra så ska jag jobba och försöka inte dö för mycket. För som sagt, det lyser ju. Men I can't see any Hennish anywhere. Så då har vi jobbat och alltså det var hemskt. Alltså jag tror att jag är så där. Alltså jag är så där. Alltså jag har sprungit. Jag känner knappt mina ben och jag ser ut som att jag vet inte riktigt vad. Men jag gick upp klockan typ 4 i morse, då får man ju se ut lite som man gör. Så är det lite Asenina här. Och som vanligt så är hon typ lite såhär mamma, typ gör med mat. Så bästa Asenina. Och jag fick det bästa sms'et någonsin. Jag fick, ditt paket har kommit. Så sminket jag beställde fucking igår har kommit. Alltså det tog ju inte ens 24 timmar. Och det är fett såhär.
Men det är ju fett snabbt, 24 timmar. Och ska jag kunna debattera? Man bara såhär, en vecka senare bara, ditt paket skickas nu. Nej, alltså min alltså ögonskugga, alltså det var sent typ kanske 2 veckor. Ärligt, 2 veckor från Kokpanda. Åh gud, jag beställde det igår. Och nu fick jag mig ett sms. Vad beställde du? Jag beställde en ögonskuggvalett, några borstar och lite rouge. Ja, jag kände att... Men jag kände såhär, efter julen får man typ såhär unna sig själv. För innan julen var det såhär mycket att såhär unna andra. Och var såhär givmild och så. Ja. Men nu när julen är slut får man unna sig själv. Faktiskt så... sant. Så... Men vi ska få det bättre att ta så vi... Alltså, man kan unna sig hur mycket som helst. Så jag har... Så på 3 dagar då kan jag shoppa loss för 4 000. Vad? 4 000? Du har smink och kläder. Jesus. Vad gör ni, Jesus? Jesus. Nej, så nu är vi på väg hem och så har jag skrämt ut paket. Det var likadant, typ jag känner folk som jobbar på Pressbyrån. De bara, komsi, vi stänger 18. Vi vet att du vill ha smink. Man bara, ja, det vill jag. Så, alltså Mina åkte bussen med. Hon gillar verkligen. Alltså det var en person som verkligen trodde att jag skulle gilla. Men ju mer tiden har gått, ju mer man umgås eller känner och pratat. Alltså jag gillar verkligen. Hon är så här mysig, underbar. Hon bara skrev det positiv värme och glädje. Alltså jag trodde hon skulle vara så här värsta äkta. Stone cold bitch med typ ett hjärta av is. Men nej, jag har varit väldigt positivt överraskad. Vi har kommit varandra närmare nu, och så sen vi har varit kollegor. Och som sagt, hon är alltid trevlig och underbar. Så det är en person som jag verkligen gillar. Så det är så här, vissa personer så här, så typ så här, vi till och med pratar lite mer på fritid och sånt ibland. Så det är väldigt nice. Men som sagt, hon är trevlig, henne gillar jag. Jag har även hämtat ut mitt paket, men jag tror jag snackar om. Jag vet faktiskt inte. Jag har hämtat en smink. Vad har jag köpt? Rouge. Contour. Borstar. Ögonskugga. Det var nog allt, tror jag. Sen så är det ju även Brolins födelsedag, så att vi kan tagga en liten bild på henne här. För alltså, tänk att hela hon blir 19 år. Den här lilla fjantbruttfjärten som ser ut att kunna vara 9, som ser ut att kunna vara 9, men ja, grattis på dig, så firar vi sen när vi märker här, så sen måste vi se snart. Jag har fortfarande en julklapp. ASAP! Nej, det är lugnt, det händer när det sker. Glöm inte bara bort det. Det är lite kul, alltså tänk mig själv. Alltså snart vill jag själv 19 år och jag vet inte riktigt vad jag tycker och känner om det, för att då blir man så mycket mer vuxen och måste börja ta ansvar för sig själv. Och snart blir jag 20 och då blir jag, alltså då blir jag så här, först köpa alkohol på systemet. Alltså livet bara flyger iväg. Alltså vad hände? Det känns som inte det var så länge sedan. Man typ gick i typ 9:an eller någonting. Och snart innan som tidigt, man bara, snart är vi pensionär också. Men alltså tiden bara flyger iväg och jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt det. Och det har varit jättejobbigt på jobbet. Alltså det har varit övertid, det var kaos och spårade. Men jag öppnade service i alla fall. Så alltså öppningen gick jättebra på Prima Berlina Gallerina. Men resten, nej. Så att, ja, jag gör det här med 100 år. Det blir inget hack och så mamma ska tydligen ut och göra något med mina vänner. Lite besviket. Ja, jag råkade somna. Jag ska alldeles strax äta, tror jag. Och bara ta runt. Alltså jag är trött, men som sagt, man sover inte så mycket när man öppnar. Jag vill inte gilla att kombinera. Trycka här för att promenera, trycka här till kommer föregående video, så hörs vi. Ibland blir det korta vloggar. Puss och kram.